och veta vilka som är sanna och vilka som är falska. Så är det. Nu är vädret. – Nils. Det kommer bli ganska så ruggigt väder framöver. Det är nästan så att man vill varna känsliga tittare. Så här blir det under morgondagen. Vi har ett regnområde i norr. Från detta så kan det kanske komma någon skur också. I övrigt så har vi lite skurar på den här kallfronten, i övrigt växlande molnhet och det kommer att bli riktigt blåsigt väder. Ja, Knappt 20 år som mest, är en 15 ungefär. Och sen Under övermorgon så kommer det bli ganska så besvärligt i Sydsverige. En hel del regn, skurar och ja, fortsatt blåst. Vägen över till Danmark kan vara riktigt skakig, faktiskt. Och ja, Det blir blåsigt. För är att Det passerar ett lågtryck, som sagt, och det kan ge orkanbyar eller stormbyar i kustnära områden. Så eventuellt så kommer bron att stängas för bilkörning. Till exempel. Fullt med skurar i norr och ja, växlande molnighet. Blickar vi längre fram i tiden så kommer det se ut så här. Eh, lågtryck och eh, ja, skurar. Ganska busigt väder. Blåsigt fortsatt. Oh, ursäkta. Eh, i norr, mycket regn och blåst. Och ja... I söder så är det växande molnighet och uppehållsväder. Ja, fortsatt ruggigt i norr, mycket moln. Ja, Ursäkta prognosen, jag tror jag kan vara lite sjuk. Claes. Tack, Nils. Med regn och hårda vindar i söder